Det är riktigt det många säger här. Hur många säger det här? Vi är nöjd. Jag gick med pastorna i januari månad efter att sjuka nacken. Och han sa till mig personligen att han vill få slut på detta. Han hädanefter kommer att dedikera sitt liv för att få slut på allt inflöde av droger till den här stadsdelen. Är det så här det ska gå till för en sån människa som vill få slut på det här kriget här i det området? Han var vår bror. Vi måste stå upp för det här och inte bli sjuk. Och se till att detta inte helt händer hädanefter. Och inte bara nog med det. Inte nog med bara att han dog. De anhöll en av hans bästa vänner tillsammans med hans bror. Trots att de är totalt oskyldiga i 2 dagar. Jag pratade med de 2 som satt anhållna och de satt och slog sönder väggarna där inne för att de vill gå ut och sörja. Vilken jävla människosyn är det polisen har egentligen när de sätter in deras vänner i fängelse när de borde vara här ute och kämpa tillsammans med oss.